Vi har kommit till sista programpunkten som vi då anordnar tillsammans med Växjö kommun och Regionförbundet Södra Småland. Och det har titeln med ord som vapen. Och deltagare i det här samtalet från min sida då, det är Henrik C. Enbom, ordförande Fängslade författares kommitté, Svenska PEN. Sen har vi Bo Göransson som är ordförande för styrelsen för medieinstitutet FOJO. Och längst ut har vi Nasrin Madanisad, fritidsförfattare Det fria ordet Växjö. Och vår moderator är Nina Hjelmgren. Varsågod Nina. Tack för att ni har kommit hit, ni som är här. Vi har rätt gott om tid på oss att tänka efter lite grann på sånt som till vardags väl verkar självklart. Att uttrycka oss, säga vad vi tycker, säga vad vi känner, säga vad vi vill. Det är väl självklart, eller hur? Och ändå när man ser på vad som hotar mest i världen. Jag har som journalist varit rätt mycket ute i situationer där strid har förekommit, krig helt enkelt. Och ofta så tänker vi väl ofta på att hot är vapen, någon som skjuter någon som riktar någonting mot oss, eller bomber eller explosioner och så vidare. Och ändå är det där oskyldiga ordet som är så himla farligt. Visst är det helt absurt? Att ordet är det som hotar värre än granater, bomber, vad ni vill. På något sätt. Och då en av de absolut farligaste människorna som finns i världen är Nasrin. Hon är så farlig så att hon kan inte ens bo kvar i sitt land. Inte därför att hon skjuter någon eller hotar att skjuta någon, utan därför att hon använder orden. Att beskriva vad hon känner, tycker och vill. Och det gör henne till den här otroligt farliga människan. Jag har lite svårt att uppleva Nasrin som väldigt farlig. Vi kommer den här timmen framåt att prata både engelska och svenska. Därför att Nasrin har nu varit i Sverige i ungefär 1,5 år. Ja. Och kämpar väl med att lära sig svenska. Så till den milda grad att du ska hålla på att översätta. Du läser Per Lagerkvist och du ska översätta vem då? Ja. Nej, Elin Wägner. Ja, översätta Elin Wägner. Nej. Eller hur? Har det som mål. Och det ska du göra om ett halvår eller så? Eller? Ja, självklart. Men har fortfarande lättare att uttrycka sig på engelska ibland. Så jag hoppas att ni... Är det någon här som inte förstår engelska? Så kan jag hjälpa till i så fall att översätta. Men det funkar väl om vi blandar lite grann. För att det är viktigt att vi får höra Nasrin uttrycka sig. Så att vi förstår vad... Ni vet det här med kommunikation. Det är en sak vad man säger och en sak vad vi tar emot. Jo. Så att vi kommer blanda lite grann. Så Nasrin, känner du dig farlig? Do you feel dangerous? Are you a dangerous person? Yeah, I think if I live in Iran, I will be danger for Islamic regime because I'm a writer. So for them, writing and words is so dangerous. Yeah. So what is so dangerous about your writing? I wrote some short stories, and in Iran there are a special ministry that called culture, Islamic culture and guidance. Before you publish your book, you should have this permission. If you don't, you can't publish your book. So in this ministry, they read your book carefully and cross a red line on your words, or almost of the time, even your idea of that book. So when I want to get a permission for my short stories, they said your feminine perspective. They had a
problem with my feminine perspective and political view. So I couldn't publish my shorter stories there. Because they had a problem with your feminine view. Yeah, exactly. Yeah. And what was it with your feminine view they had a problem with? Yeah, you know, I give you an example. Even for a writer who writes a book about children, if in a forest a hero between an animal is a pig, it's a it's a really bad thing for them, and they don't. The writer published this book. So when I wrote my shorter story, at least if I want to describe a feeling between a man and woman, and it's really bad for them, and they said you spreading the corruption on the earth, and they do what? That you do what? Yeah, you spreading corruption in the world. Oh, you're spreading corruption. Yeah, bad idea. Yeah. Because you're a feminist. Yeah. Okay, yeah, there are different ways of exactly. spreading corruption. Yeah. So it's just a one example of that. Yeah. If you, I remember I wrote a story. It's a real story about a girl when the war between Iran and Iraq started. She wants to be a teacher, but they gave her gun and taught her how to shoot, and it's really they don't like this kind of stories, No, women cook. Yeah, We don't- exactly. Yeah. Just cook. Yeah, We don't shoot. We cook. yeah, Henrik, and deliver a baby. of course, at least one. Not just that. Henrik, du är då på PEN och Författarförbundet, redaktör för tidning Författaren, men också ordförande i Förföljda författares kommitté på PEN. Hur vanlig är Nasrins historia? Jag skulle säga att den är väldigt, väldigt vanlig. Nu ligger ju Iran också i topp, eller ska man säga i botten, vad gäller yttrandefrihet och pressfrihet och frihet för författare generellt. Jag tror att man beräknar att ungefär ett 40 eller 50-tal författare sitter fängslade just nu. Så enbart i den egenskapen att de är författare eller skriver, trycker sig. Det enda landet, mig vetligen, i närheten som är i hyfsad paritet och som är sämre, det är Turkiet. Sen har vi då Kina som också tävlar om de här ärevördiga platserna. Att vara värst. Och känner igen det Nasrin pratar om, att det handlar om att man uttrycker tankar och åsikter som, det här låter ju ganska humanitärt egentligen. Att det representerar en kanske annan kvinnosyn helt enkelt än den gällande. Är det så enkelt? Om man ser det liksom ur ett större, mer generellt perspektiv så är ju censur och yttrande, alltså vad säger förföljelse är väldigt godtyckligt, och det är därför det är väldigt svårt också att hantera och veta hur man ska arbeta med det. Vilka ord som man kan tänkas som har en laddning. Jag kommer ihåg en gång jag intervjuade en turkmensk författare för några år sedan, och han berättade när Turkmenbashi fortfarande levde, alltså den forna diktatorn, som hade komplex för sin näsa. Han införde ett förbud för ordet näsa i litteratur. Så sådana saker, det är helt godtyckligt ibland. Så att och det gäller ju alla de här regimerna som inte har, alltså som reagerar bara mot någonting. Vi vet inte hur man ska tolka dem helt enkelt. Vi har pratat om det här rätt mycket inför det här samtalet idag, och det är nästan, det är en filosofisk fråga. Liksom, vad är det som gör orden så farliga? Liksom, tänk efter på det. Vi vet ju, det här är resultatet. De kan inte ens bo tillsammans med sin familj i sitt hemland, utan måste därifrån. Och det är flera iranska författare som inte
är kvar i Iran för att inte gå samma öde som de 50 som sitter fängslade. Och orden har ju alla tider haft en sån sprängkraft. Har ju alltid varit så utmanande. Vad är det i det? I orden. Jag skulle vilja säga att ord, språk, litteratur är så väldigt unik just för att det är så flyktigt. Det saknar materia. Samtidigt så har en förmåga att så fort du sätter det på pränt, på papper eller på en dataskärm så finns det där, så är det verkligen en realitet. Och det är därför det är så farligt också. Och det enda sättet då att stävja att ord sprids, det är ju att gå efter författarna innan de sätter de här orden på pränt. Så att mycket av de här förföljelserna som man ser är ju nästan liksom proaktiva i någon bizarr mening. Alltså att man sätter åt författare som man tror kommer agera misshagligt. Eller som bara uttrycker sig liksom moderat kritiskt. Så att det behöver inte vara så att de författare som då är jagade eller till och med fängslade har skrivit långa pamfletter mot regimer. Så är det sällan. Alltså. Det kan egentligen vara vanliga kärleksdikter. Ja, absolut. Eller hur? Det är väl det som gör det hela så svårbegripligt för en utomstående. Därför att det uppfattas som godtyckligt. Om Nasrin hade skrivit ner med regimen och satt upp det på stora posters, då hade alla förstått. Det här är en farlig person. Men om man skriver någonting om någon näsa, då måste man liksom känna till den kulturen just då som föreskriver att näsa får man inte skriva om. För det var ju naturligtvis inte 10 år tidigare var det inga problem att skriva näsa. Så då måste man kunna vad som sker, och det handlar inte bara om vad du skriver utan hur du skriver och förmodligen vem som skriver det. För om man är tjej så kanske det då är värre att man skriver någonting. I alla fall just då, i det sammanhanget, i det ämnet. Så att det är ju, som du säger, det kan vara proaktivt men det kan också vara oerhört slumpmässigt. Så du har ju varit diplomat. Är du fortfarande diplomatisk? Nej, jag har knappast varit. Ja, jag har varit ambassadör. Ja. Ja. Det är väl att vara diplomat? Ja, just det. Okay. Ja, visst ja. Ja, det var det nog. Behövde du väga orden på våg någon gång? Ja, alltså som om man jobbar i ett annat land. Jag var alltså ambassadör i Kenya och jobbar i ett annat land. Då måste man ju fundera naturligtvis noga på vad man säger. Man kan inte säga vad som helst. Det är ju liksom lite orimligt. Men också hur man säger det. Och så beakta vem man är. För jag har då större chans som ambassadör att säga saker än någon som inte har ett diplomatiskt skydd eller sitter på en hög häst och kan säga lite vad fan som helst. Det enda som jag kunde riskera var att jag skulle bli utsparkad. Och då går det väldigt långt, så att säga. Men frågan om hur du uttrycker dig är enormt känslig och enormt viktig. Därför att du... vad är det de säger? En god diplomat är en sån som kan säga åt en person att du ska dra åt helvete på sånt sätt att du ser fram emot resan. Och det är lite grann det handlar om. Att kunna formulera sig det finns också en allvar, en kulturell kontext, så att säga, som gör det viktigt. Du får inte som diplomat i Kenya, som ambassadör i Kenya, titta ner så här, va? Utan du måste ha en enormt genuin respekt för dem du pratar med och är med och lever med. Om du får fram det, då tror jag då är du nog en god diplomat, så att säga. Men det är hur du formulerar dig, hur du beter dig, så att säga, som är väldigt viktigt. Sen framkallar man ju med olika saker. Vi satt och fika här nere och det är en helt annan sak om Bosse ber Henrik dra åt helvete eller om jag gör det. Det blir ju olika reaktioner hos Henrik då. Jo. Så gör inte det. Nej, inte en gång till. Nasrin? Ja. Att författa, hur många är det här som är författare? Ja, ett par stycken. Alltså det är ett av de ensammaste jobben som finns. It's very lonely to be an author. Yeah. To write. You have yourself. Yeah, exactly. And nothing but yourself. Yeah. And you need the energy, you need the concentration, you need the focus. Coming to Sweden, coming to Växjö, leaving everything behind. Have you been able to write anything here? Actually, it's really difficult, you know.
I face with many difficulties in my country for writing, and when I came here, for a while I was really what called forvirrat, yeah, confused, yeah, and it took time to adapt myself with that new situation, and new people, new environment, and I'm all the time worried about my language, and I thought I forget Persian, and but on the other hand, I think about that many of the writers and young writers that live in Iran, they wish to be in Sweden and in this democratic country. So I try to write, and yes, for just after 1 month, I wrote an article about one of the Parla Gerkowicz book, Barabbas, and it was translated to Swedish and published in yearly books about Parla Gerkowicz. And after that, I finished some shorter stories, and it's going to publish and translated to Sweden. But it's too difficult, And writing helped me also to forget my missing of my family and my friends and my home. Yeah. Did you feel guilty if you don't write? Sometimes, yeah. Yeah. Ja. Henrik, när man tar emot författare som tvingas bryta upp, jag menar, varje författare behöver finnas i en värld där man också känner närheten till uttrycket. Man kan ju inte bara sitta någonstans var som helst. Utan man måste ju finnas i en miljö där man i alla fall har någon typ av stimulans. När vi då tar emot förföljda författare i Sverige, vad är det som krävs för att det ska funka för de här som människor? Det är olika. Alltså, man kan inte säga fristadsförfattare och sen så är det en form. De är inte stöpta i en form. De är människor som precis som alla andra. Så de har ju med sina egna behov och egna egenheter. Så att jag tror att man måste vara lyhörd först och främst till deras behov. Eftersom det handlar om ett stipendium när de kommer hit som fristadsförfattare. De ska hit för att arbeta på ett sätt som de inte kunde göra tidigare. Och om de då behöver vara helt avskärmade, alltså helt ska jag inte säga, men alltså om de behöver sin stipendium till sina 2 år för att vara mest själva och arbeta, då ska de få göra det. Samtidigt så måste man se till att det finns ett nätverk. Och det är extremt viktigt, och det är någonting som vi inom PEN jobbar väldigt mycket med. Författarförbundet också, vet jag. Och när du pratar nätverk, vad menar du då i praktiken? Jag vet att Författarförbundet är på gång nu tillsammans med Växjö att försöka få igång ett mentorutbyte då med svenska författare och fristadsförfattare. Så att man tar in dem också som en del i den svenska författargemenskapen. Det tror jag är extremt viktigt också, så att det blir en naturlig övergång att för de är ju professionella författare. De måste hitta sin plats också här, naturligtvis. Och det tror jag också är viktigt för att det är ett ömsesidigt givande och tagande i någon mening. Att vi behöver veta de här, alltså det är ju viktigt för oss att få alla de här erfarenheterna själva. Eller för att skaffa oss en bild av dem. Vi kan inte skaffa dem först och främst så. Vi måste lyssna. Det måste vi definitivt göra. Och vi måste se till också att de här nätverken också inte bara är på en personlig nivå, utan också att vi öppnar upp våra andra kanaler, institutioner, tidskrifter. Alltså att man aktiverar delar av samhället. Jag vet till exempel att Uppsalas tidigare fristadsförfattare Anisur Rahman, han var ju väldigt driftig själv, han bor fortfarande i Sverige. Så han hade ju väldigt mycket att tacka det för. Alltså att han tvingade sig in i Uppsalas kulturliv och på något sätt erövrade den plats han har där nu. Han skriver i Uppsala Ny Tidning. Han är anställd på Studiefrämjandet, Litteraturfrämjandet heter det där.
sådana saker. Va? Men det ska inte behöva krävas. Man ska inte behöva ta den platsen själv. Det ska finnas en klar struktur kring detta, det tycker jag. Jag vet inte om ni delar min mening. Jag vet inte om ni heller gör det. Men jag tycker att vi ofta är onyfikna på det som är lite okänt. Om vi inte redan vet att det här är en världsberömd författare eller en världsberömd sångare, så är vi nästan ointresserade och tar inte in. Här kommer då en författarinna. Inte världsberömd än, men trots allt en författarinna. Och jag tror att vi är ganska ointresserade. Och vi vill inte ens publicera det vi inte riktigt känner till än. Överdriver jag? Är det en överdriven bild jag har? Det beror på vem du frågar. Ja. Alltså nu frågar du mig. Ja. Men, Jag slänger ut frågan också. nej, men jag tycker ändå att alltså, de svenska fristäderna så här långt har agerat väldigt bra. Okay. Alltså ur det perspektivet. Alltså att det finns en väldigt fin fungerande dialog också med ICON då, som administrerar hela det här systemet. Vad gäller urvalsprinciper och vem man ska välja. Så att, jag tror Men visst är det lättare om man redan är någon? Ja, hypotetiskt. Men visst. Ja, kanske. Ja. Jag jobbar som fristadssamordnare i Växjö. Okay. Och jag jobbar i Växjö med fristadsfrågorna. Jag tror nog att det ligger ganska mycket i själva liksom att vara fristadsförfattare. Så använder man det så tycker jag ändå att folk visar stort intresse. Jag tror inte liksom att det är det här namnet som heter ut så många böcker. Mer det här att då har man ju blivit utvald av ICON och att man är i fara och att det man skriver och allt det här. Och så jag tycker nog att liksom själva begreppet fristadsförfattare ändå väcker stort intresse. Så har jag i alla fall upplevt det med de kommunerna jag samtalar med och i vår kommun. Så att det skulle jag nog säga. Bosse, jag vet att du inte egentligen tycker att det riktigt hör hemma här. Nej. Nu kommer han att ducka sådär diplomatiskt. Men jag tycker i alla fall att det är lite kul att höra när du var krönikör i Kenya. Om vad då? När du var krönikör i Kenya. Alltså du, berätta bara hur du blev krönikör i Kenya. Väldigt kort. Ambassaden, vi bestämde oss att vi skulle försöka påverka det kenyanska samhället till att bli mer jämlikt. Alltså bristande jämlikhet tillsammans med korruption är de två stora utvecklingshindren. Jag råkade känna planeringsministern och jag tog upp det med honom ett antal gånger. Och han sa till slut, ja men fan, då får vi göra någonting åt det då. Han och jag ungefär. Och då bestämde vi oss för att på varsitt kant att göra olika saker. Som en liten del bestämde jag mig för att försöka få in 3 artiklar i Kenias största tidning. 3 artiklar. En skulle handla om bristande jämställdhet mellan män och kvinnor. En handlar om inkomster och en handlar om regionerna. Alltså, är man född i en viss region så lever man till man är 38 i Kenya, en annan 58. Alltså skillnaderna är enorma. Och då skrev jag de där 3 artiklarna. Och så fick jag på nöten efter en andra. Och så blev jag höjd till skyarna över en annan i samma tidning. Och helt plötsligt så hade jag skrivit 4, 5. Och helt plötsligt blev jag kontaktad av tidningen. Kan inte du skriva för oss lite oftare? Och så gjorde jag det under 3 år. Så jag blev totalt 30-40 artiklar som publicerades med bild och allt i denna tidning. Och det är det som är Ninas grej. Hur valde jag ut mina ämnen och hur vågade jag använda ordet? Ja, som jag sa, det var inte så vågat tycker jag egentligen. För den enda risken var att de skulle skjutsa ut mig. Jag fick på nöten en gång formellt utav utrikesministeriet som skrev att de tyckte jag skulle hålla med vad de kallar för mer traditionella former för att påverka den kenyanska politiken. Och jag blev jättestolt över det där brevet. Jag har sparat det. Men så hade jag valt ut några teman där. Jämställdhet, jämlikhet, korruption, maktfrågor. Och det var konsekvent, jag skrev utifrån det. När det var torka i norra Kenya så skrev jag inte att det var missväxt. Missväxt då, det är lite taskigt med skörden. Jag skrev, varför leder torka och missväxt till svält? För det är inte klockrent. Jo, det handlar om makt. Så jag skrev väldigt konsekvent utav de sakerna. Men jag försökte då ha en väldigt konsekvent linje med att inte skriva till dem och säga
så ni gör så här, vi i Sverige gör så här. Utan jag försökte vara en intresserad, initierad, rimligt debattör i den kenyanska verkligheten. Gjorde jag jämförelser så gjorde jag det med Uganda eller med Tanzania. Jag gjorde det inte med Sverige. Annat än om jag försökte peka på likheter. Det hittade jag också, väldigt mycket likheter. Men aldrig att sitta uppe på hästen och titta ner. Så jag tyckte att jag vägde mina ord. Ja, det gjorde jag självklart, för jag var också rädd ibland för att vara out of context, så att säga. Man kan använda ett ord som man inte förstår hur laddat det är om man är en utlänning som bor i Kenya. Så jag testade alltid när jag skrev på ett antal kenyanska kollegor. Kan ni läsa igenom det här? Är det okej? Blir ni offended på något sätt? Eller är det någonting som är... Så ändrade jag i det mån. Men jag duckade inte för ämnena. Och de försökte aldrig ändra. Annat än att en kenyansk debattredaktör tycker att han eller hon äger texten på ett något förvånande sätt. Jag hade en gång skrivit en sån här retorisk fråga, så skrev jag att jag besvarade den med ett rungande ja. Och det ändrade de till ett rungande nej. Och tänkte, jaha. Alltså den typen av saker. De betraktade texten var ett underlag som den som kunde stuva lite grann och ändra. Och då ringde jag själv ut dem. Och så sa de, ja, vi ska aldrig göra om det. Och så nästa gång gjorde de samma sak. Men jag ändrade inte någonting i min sakliga invändning. Det användes mycket politiskt. Gjorde det. Användes mycket av de politiska partierna. Det användes i media. En gång hade jag ordnade en tävling. Jag skrev ord som jag hatar mest. Eller uttryck som jag hatar mest i den kenyanska debatten. Och så slutade det med att jag föreslog att ni ordnar en nationell tävling om detta. Och sen på morgonen var det någon som ringde mig och sa, lyssna på radion. Och då hade de en timmas program om min artikel, och där de uppmanade lyssnarna att komma in med sina favorithatobjekt. Och mina favorithatobjekt handlar ju om politiska frågor. Det jag hade som mitt värsta var It's our time to eat. Vilket är ett kenyanskt uttryck för att nu är det vi som ska komma till köttgrytorna. Och det var helt accepterat, det var så man gjorde. Vann man valet så försvann allting annat. Det var en lång historia. Jag inbillar mig att du i den processen insåg ordets makt på ett annat sätt än vad du hade gjort tidigare. Eller betydelsen. Ja, alltså vad man gör i ett land som Kenya är ju att man når väldigt många andra människor än man annars skulle ha nått. Jag nådde inte landsbygden speciellt mycket, är det där. Tidningarna är väldigt mycket, Nairobi och stora städer, men de är bra mycket större än Dagens Nyheter. Det är en enorm cirkulation. Varje tidning läses utav 20-30 personer. Så man läser den, ger vidare. Ibland säljer man den till ett alltid sjunkande pris. Men ett enormt läsande. Och också, en gång blev jag stoppad i tullen. De sa, när jag lämnade över mina papper och mitt pass och sådär, så sa de, are you the Swedish ambassador? Och det var ju svårt att förneka här, så mitt passet låg där hos dem. Då sa jag, ja, jag läser din artikel, jag tycker den är jättebra. Och då tittade jag ner, han satt och läste en artikel. Och inte fan hade jag nått en tulltjänsteman med något allmänt uttalande som hade inte kommit plats. Så man når väldigt mycket människor. Men det är storstadens människor man når. Men du når andra. Henrik, bland förföljda författare, märker du att på något sätt förföljelsen intensifieras om författaren når bredare, blir populärare? Finns det någon relation där? Ja, det är en svår fråga egentligen. Alltså, men samtidigt så vi är alla i det här rummet tillräckligt gamla så att vi minns Salman Rushdie-affären. Så självklart hjälper det till om man har en bred plattform redan tidigare att få hat verkligen på bred front. Så visst, med han som exempel kan jag väl säga ja. Nasrin, which is your contact with your readers in Iran? Which was it before and what contact do you have today? Yeah, you know, it's not like before, but you know, when I came here, some of the students in Tehran University in theater,
they got contact with me and say, Nasrin, we had a play theater with one of your shorter story. And I got shocked and I said, it's really how you can performance this story, because it's really unreligious the idea, and you know, a girl and a boy that they made life in a grave. She said, okay, we just censor it, and when the girl gets pregnant, we said, okay, after 7 months we got married. And I said, so it's not my shorter story. You know, they cover it with Islamic, but when I really, honestly, last year it wasn't like that, but I miss my family a lot, and I was sick all the time, and but this year I try to do my best, and I try to, you know, my favorite writer is Parla Gerkvist, but I was familiar with Ellen Wagner, and I searched about her, and unfortunately in Persiska we have many translation of Virginia Woolf and Simone de Beauvoir, but about Ellen Wagner, who was a feminist, and Champa a lot about Kvinna-rätt, and we didn't have. And I borrowed the Väckarklockan, and for 4 or 5 hours I tried to translate just 1 page. And when I send it to one of my friends, Elnaz, who work in PEN, Svenska PEN, she said, Nasrin is perfect, and you know. And when I put it on Facebook, one of the women publisher house in Iran contact with me and said, Nasrin, we are really like to have this book. If you translate it, we can publish it. And I said yes, but without censor. Yeah. You're an ambassador too. Yeah. An ambassador in literature. Yeah. In literature. So do you still have? I mean, you had your audience. Yeah. Before you left Iran. Yeah. And nowadays, sometimes they ask me about my others' the writing and work, and they ask me, Nasrin, do you script more or something like that? Yeah, and I have some contacts with the young writers. What's happening in Iran and what's yeah. Henrik, vilka är de olika metoderna att tysta en författare? Är det... Alltså det vanligaste är ju rena trakasserier. Alltså att man börjar med att man kastar sten genom deras fönster. Man hotar deras barn. Allt till att man de facto fängslar dem. Husarrest innan dess? Ja, också det naturligtvis. Den här turkmenska författaren som jag pratade om, han satt i husarrest i 20 år innan han blev fri. Så visst, absolut. Och i värsta fall alltså avrättas de. Inte för länge sedan så avrättades en poet i Iran. Förra månaden, inte ens det, 3 veckor sedan så dödades en poet i Thailand. Så att i Qatar så dömdes en poet till livstidsfängelse för att han hade väl uttryckt någonting misshagligt och motsvarande näsa till sultanen. Så att visst. Bosse, vad tänker du? Jag menar, här vi pratar orden utmanar makt. Ja, om jag går tillbaka till min långa story, så var ju den syftade att använda ordet för att påverka. Men det perspektiv som vi har haft här idag är ju väldigt mycket där man känner att ordet är ett vapen, och därför ska man försöka förhindra ordet, förhindra språket. Vi hade ju i morse tortyren. Anna berättade om tortyren som vapen för att förhindra ord helt enkelt.
Man skuldbelägger, man får skam för det man varit utsatt för. Den som är våldtagen känner skam för att man har blivit våldtagen och berättar det därför inte. Skuldbelägger sig själv så att säga. Sen naturligtvis, det är ju väldigt mycket. Detta är extremt kopplat till makt. Men det är också de maktfrågor som har att göra med när man upptäcker, som i seminariet alldeles nyss, om fifflet i Motala, eller jag som är Solnabo, fifflet i Solna, där naturligtvis de som gjorde detta ville förhindra att ordet kom ut så att säga. Därför att de satt med en makt som skulle rubbas, de skulle bli chikanerade, förnedrade, dessutom skulle de kanske åka in i fängelse eller få betala tillbaks det hela. Så det handlar ju oerhört mycket om makten som blir utsatt för någonting. Och det är därför som, tillbaka till det vi pratade om tidigare, det blir så godtyckligt när man inte riktigt förstår vad makten egentligen är ute efter och vad de reagerar på just nu. Därför att den process där makten utövar sin makt är inte transparent. Man vet inte om den så att säga. Och det förs ingen allmän politisk diskussion. Varför blir man hotad när Nasrin skriver någonting som har att göra med vad vi skulle kalla för familjepolitik eller något annat. Men i ett annat sammanhang så blir detta ett hot mot någon bestående ordning. Eller jag tror ofta att denna bestående ordning ofta handlar om pengar. Det tror jag i slutändan väldigt mycket handlar om. Sen kan du gå ännu längre. Du menar då med pengar att man har hamnat i en maktposition som man profiterar på genom korruption och annat och vill till vilket pris som helst inte förlora den positionen? Mm. Ja, varför ville man i Motala förena till varje pris? Varför hade man de här dimridåerna i Solna? Jo, det var ju naturligtvis också för att det var ett personligt fiasko så att säga, och en social katastrof. Men det är rimligtvis också att man åker in i finkan eller att man får betala massa pengar måste kännas. Så att den sociala och ekonomiska ställningen, det är ju en del av makten man har haft. Och man kanske inte har fifflat för att komma dit, men man fifflar när man är där och man vill inte åka ner så att säga. Så korruptionen finns i olika skeden i olika processer naturligtvis. Men att det väldigt mycket handlar, när man vill förhindra språket, förhindra ord, det är att man vill tysta. Alltså tystnaden är ju det som är målet. Ordet är det som är hotet och tystnaden är då målet. Ja, det visar sitt tolkningsföreträde också naturligtvis. Ja. Så jag tänker på den lag som kommer träda i kraft imorgon i Ryssland. Där man då, jag tror att den kallas för svordomsantilagen eller något sånt där. Alltså att man ska styra alla då runda uttryck, eller vad man ska kalla det, smädande uttryck. Samtidigt så lägger man fram parallellt och ett parti lägger fram ett lagförslag i Duman om att förbjuda då importerade ord, låneord från franska och engelskan, att det ska bannlysas från ryskan. Också här handlar det ju om, alltså, för absolut, jag håller med, det är väldigt lätt att garva åt det. Ja, Det gäller verkligen att ha känsla för vad som händer. Buss heter ju autobus på ryska. Ja, förlåt. Samtidigt så handlar det ju då, alltså om man ser det i ett större perspektiv, så handlar det om också att kontrollera sin egen samtidshistoria naturligtvis. Att styra folket, läsande massan då, dit man vill helt enkelt. Va? Och det kanske inte går på 5 år, men över 20 år så är det definitivt möjligt. Så att det är klart att man vill kontrollera språket. Nasrin, who is mostly threatened by you in Iran? Who is? You know, the regime is really afraid of my writing, not just me, you know. We have many writers that, actually the censorship is started in your family, you know, after that society and overall all of them, the government. And, most of the writers accept that, and but some of the writers don't accept that situation. And it's not just writing. Even you are a blogger. 2 years ago, we have a worker blogger, Satar Beheshti, who just criticized. He was just criticized
regime and talk about worker situations. And unfortunately, they tortured him, and after 3 days in jail, they killed him. So, you know, for this kind of dictator, Islamic regime, they couldn't bear even some words. You know, we had also Hashem Shabani Nejad, who is the Arab poet and teacher, and he just wrote some poets and, you know, poems, and they one of the poem they cross a line of that the words was awareness, you know, and in the last letter he said, I just fight with injustice by pen, and my pen is my weapon, and you know, so they unfortunately hung him. Yeah. Nasrin har bett mig att läsa upp ett budskap, ett meddelande som en vän till henne har skrivit. Och under tiden som jag läser upp det här för er så skulle jag vilja be framförallt er två och även er i publiken. Vi har alltså förtryckarregimer som använder alla möjliga metoder för att tysta ordet. För att Nasrin och andra förföljda författare inte ska kunna uttrycka sig. Ordet får inte finnas. Vi kan väl inte tystas för det? Och hur ska vi göra då? Förstår ni vad jag menar? På ett ungefär. Det får vara bra så länge då. Så om ni två framförallt tänker på det så läser jag det så länge. Vilken mening och färg eller form kan livet ha för den religiösa, ideologiska eller sexuella minoriteten i ett land som styrs av bakåtsträvande och fanatiska diktaturer? Jag tillhör en av dessa minoriteter, en av dessa 1000, en av dessa miljoner. Jag är homosexuell. Den islamiska regimen likställer mig med felhandlingar och själva ruttnelsen. Hur kan man leva i en sån miljö? Hur kan man andas, röra sig, betrakta sig som en fri medborgare? Men hela problemet är inte regimens reaktionära agerande. I samhällen som Iran hotar regimen i enlighet med den våldsamhet som råder i vissa delar av nationen att ställa minoriteternas liv under hotets och förnedringens mörka kraft. Jag, i egenskap av en poet och författare som släpper mina tankar fria vid skrivandet av varje artikel och varje ämne, har alltid haft drömmen om att kunna leva i frihet. Och jag vet att miljoner av mina landsmän har denna dröm. Denna dröm har dock inte kunnat föra mig och mina medmänniskor härifrån. Denna dröm har inte fört oss bort från denna otrygga miljö. Jag har aldrig känt mig trygg i detta land sedan jag förstått vem jag är. Men trots detta älskar jag mitt land och mitt hem. Och jag låter inte de professionella mördarna som jämt och ständigt stjäl mitt lands vackra barn och leder dem in i döden driva ut mig från mitt land som doftar av nyfallet regn. Min dröm och flera tusen andras drömmar handlar om att kunna leva i ett land där vi blivit födda. Och naturen vill att friheten villkorslöst ska skänkas till människorna. Jag talar till er. Ni som känner er fria inom era trygga gränser, ni ska veta att tusentals och miljoner här kvävs av snyftningar, av osäkerhet och fångenskap, och de ser på er frihet som är avundsvärd, och de längtar efter att få denna frihet i sitt fruktiga landskap. Jag talar till er, ni som lever i ett fritt land där ni är födda. Vi vill också leva som ni gör i vårt land. Här i Iran kan man knappast andas under mördarnas belägring, och luften är tung av vilsenhet och osäkerhet. Jag talar till er. Friheten är lika självklar som doften i naturen efter ett vårregn. Vad stort det vore om vi alla kunde dela denna frihet. Payam Fili. Och vad ska vi göra så att inte tystnaden får fortsätta? Bosse, vi pratade mycket om dialog inför det här. Ja, alltså jag är en sån här obotlig optimist. Jag tror på
Jag tror på närvaro. Jag tror på strålkastarna på. Jag tror på att inte ge upp. Jag tror på att fortsätta. Jag beklagar, lika mycket som ni i det här rummet och överallt här beklagar att man lägger ner lokaltidningarna och TV4s lokal. Lika mycket beklagar jag att utlandsbevakningen är så usel och är väldigt ofta inriktad på en delstatsproblem i USA eller något annat. Va? Men resten av världen så ser man inte. Och jag tror på väldigt, väldigt stor närvaro. Var på hela tiden. Varför är det ingen som ifrågasätter utvecklingen i Uganda? Ja, men det gör väl alla. Nej, man går inte tillbaka och säger vad är det som har skett? Från en ganska regimen har inte varit så jävla kul i 10 år nu. Men däremot så har befolkningen varit ganska normal. Nu har de plötsligt blivit ett gäng av stenhårda, vansinniga homofober. Vad kommer det sig av? Jo, amerikanska religiösa fanatiska organisationer som pumpar in miljarder i detta stackars land. Men det är ingen som säger det i Sverige, för då är det mycket bättre. Hade det varit muslimer då hade vi förmodligen sagt det. Men nu råkar det vara kristna, sådana TV-evangelister, vad fan det heter, som drar hur mycket folk som helst och som pumpar Afrika fullt med denna homofoba inställning. Men var med, närvar, handel, investeringar, kultur, radio. Men Bosse, det är inte bara vi journalister som kan berätta om missförhållanden. Förekommer inte det här i diplomatiska rapporter tillbaka till Sverige? Jo, det gör det säkert. Men vem är det som plockar upp dem och ger dem spridning? Det är inte så ofta. Men därför jag säger det handlar också om handel och investeringar. För även svenska företag säger ju saker och ting. Men har vi den diplomatiska kommunikationen fortfarande med länder i Afrika? Ja, de vill ha relationer med alla, inte diplomatiska utan investeringsrelationer. Jag tycker att det är okej. Jag tror vissa länder måste man ha någon form av. Men för det mesta så är täta relationer, utbyte, kultur, inte minst forskning, tror jag är jätteviktigt. Men vi brukar ju sätta en gräns, att man inte kan bära sig hur illa åt som helst när det gäller mänskliga rättigheter i ett land. Nej. Hur mycket JAS vi än vill sälja, om jag hårdrar. Ja, för mig under min tid som SIDA-chef så var jag ju med om att föreslå att vi skulle radikalt dra ner biståndet till Zimbabwe på grund av vad som skedde. Och det är nu 14-15 år sedan. Och jag tycker det var klokt. Och jag står fortfarande att det var rätt att göra det, så att säga. Men innan man gör det så ska man vara väldigt säker och känna att det har gått väldigt, väldigt långt. Och man bör, utifrån mitt gamla SIDA-perspektiv, fundera, finns det annat man kan reagera med än att just dra in biståndet? Varför just dra in biståndet? Varför inte försöka påverka på annat sätt, så att säga? Men går det så långt som det har gått i Zimbabwe, då tyckte jag alltså redan för 1998, 16 år sedan, att nu var det dags för att regimen där var så fruktansvärd. Jag hoppas ju att vi efter det här samtalet ska bära med oss den frågan var och en, vad vi kan göra för att inte bidra till att Nasrin och andra tystas. Henrik, det handlar om efter närvaro och dialog. Va? Det är liksom det som jag tycker. Henrik, vad säger du? Ja, jag delar väl Bos åsikter, men jag känner också att alltså, från svensk perspektiv alltså, så ser jag just detta som ICON nu gör till exempel. Alltså att vi ser en breddning, både en breddning och en utökning av fristadssystemet. Det tror jag är helt vitalt och det är helt i linje med vad vi behöver också. Om man ser till våran PENs statistik över just förföljda författare, så den visar inga tendenser att minska. Det blir tvärtom, det ökar ju från år till år. Va? Så problemen inte bara kvarstår utan de stegrar. Och då tror jag att liksom vi i enlighet med det måste verkligen ta ett större ansvar än vad vi gör. Nu tar vi ett stort ansvar. Jag tycker det är jättebra just med de här, alltså att vi har ytterligare, vad är det vi har nu? Ja, 10. Karlstad sist senast då? Karlstad, ja. Norrköping. Och det är flera som står på kö. Så det är jättebra. Men vi har nästan 300 kommuner i Sverige så vi skulle kunna ta ett mycket större ansvar. Nasrin, what kind of support do you need now to continue writing? Yeah. To be a free writer. Yeah, I just add this one that I give you an example. About a few months before in Iran they arrested two poets, Fatemeh and Mehdi Mousavi, Fatemeh Ikhtisari and Mehdi Mousavi, but
Special thanks for Swedish poets and writers and Svenska PEN that they support them, and we are protested in front of the Iran embassy, and after that they released them, and you know, at least they survive. And this kind of organization icon and Sweden culture field in and a special thanks for these cities in Sweden that they accept writers who, you know, are faced with difficulty in their countries. You know, I think now I'm in Växjö and they do their best, and you know, and I'm really comfortable now, and Får jag, hope it continue other cities in Sweden. apropå också det som Bo sa om bistånd, jag tror att det är viktigt också för oss att hjälpa de enskilda ländernas, alltså civilsamhället, alltså de olika organisationer som finns på plats som kanske inte fungerar. Jag tänker på Vitryssland på andra sidan vattnet, som har, alltså där NGOs är bannlysta. Alltså att de behöver hjälp också att bygga upp sina egna nätverk. För jag tror också att de själva har en kraft och en vilja att försöka ha den beredskapen. Jag tror vi avrundar där. Är det någon som har en fråga? Är det någon som vill tillägga något? Jag funderar också. Maria Diskaj heter jag och jobbar på Institutet för mediestudier i Stockholm. Och jag kom precis från ett annat seminarium som handlar om hot mot journalister, ett hot mot demokratin. Och jag är inte alls lika positiv efter, som du är, att närvaro, att man måste bevaka så. För att har ju bara de senaste åren så är det nästan omöjligt att verka som journalist i de här länderna som är de värsta, som Egypten nu till exempel, som stämplar journalisterna som terrorister. Det är ju ganska svårt att föra ut vad är det som händer och ha en närvaro. Hur ska man... Men vi måste fortsätta försöka. Ja, absolut. Det håller jag med om. Men jag vill bara påpeka det, att det är inte så att man inte heller väljer att man vill åka dit. Utan ibland är det ju helt omöjligt faktiskt att ta sig in i de här länderna. Och då är det ju tur att det finns människor som orkar. Men Egypten går fortfarande något så nära Voi. Ja, fast Cecilia inte som bor journalist. Jo, det finns några som bor i Kairo. Ja, jo, men det är det jag menar. Sociala medier, att det finns människor på plats som också kan försöka föra ut. Men att man inte räknar med att man skickar dit journalister för att bevaka, tror jag inte. Utan man måste lita på en kraft i landet som orkar och vågar föra ut budskapet. Ja, jag hade en tanke till här. Jag tror ju det här med vad vi kan göra är som sagt, vi är på väg att bli 11 fristäder i Sverige, ungefär är vi väl. Och vi är ju desto fler kommuner. Och där finns det ju ett statligt ansvar som idag inte riktigt funkar. Man behöver ha mer samordning, för det är inte så jättelätt om man ska bli fristad. För man har faktiskt ingen man kan ringa och fråga exakt hur gör man och går man tillväga. För det är svårt, det är en jättestor och svår resa. Liksom. Det är sant, det låter rätt elementärt. Ja men så där är den situationen är vi idag. Det är en sak man verkligen skulle kunna göra, och man har i andra länder. Man har ju stöd från liksom Kulturrådet, Svenska PEN och alla de här. Men man har ju inte en sån här praktisk samordning. Det finns en hänvisning till en fristadsbok på Kulturrådets sida. Men jag tycker man skulle kunna göra mycket mer där. Så är det någonting man skulle kunna göra för att få ännu fler och få hit författare, och nu när man också breddar fristadsperspektivet till andra konstarter och så, och skulle man ha en i varje kommun i hela Sverige, så får man ganska mycket tryck utåt. Visst vore det häftigt? Ja, och där tror jag man statligt har ett ansvar faktiskt. Nasrin, I really look forward to the day when I can travel with you back to Iran. I hope so. I really do. Thank you. Finns det några andra frågor? Det verkar inte så, men då tycker jag vi tackar deltagare varmt. Tack.